Jag heter Ida Östensson och jag är 24 år ung. Och skulle jag beskriva mig själv med 3 ord så skulle det bli engagemangshjälte, projektledare och skateboardpionjär. Mitt projekt heter Crossing Borders och det handlade om att jobba med en integrering av kön i skateboardkulturen för att just peppa tjejer att få leka också, inte bara bry sig om att bli vuxna fort och samtala och bry sig om sitt utseende. Vi ska ta fram metoder och verktyg för hur man kan jobba med integrering av kön i en mansdominerad kultur och sprida det till andra kulturer. Om jag skulle beskriva projektet med 3 ord så skulle det bli skateboardkulturen, spränga könsroller och sprida metoder. Tjejer behöver det för att skateboard är typ det friaste, bästaste man kan göra.